Hej och välkommen till den här nya videon. Som ni märker är det dags för mig att spela The Sims. Och jag är super mega taggad för att jag har lite grejer som jag har planerat här. Och det är ju så här att Mary har träffat någon ny. Jo, som jag berättade förut så har det hänt lite små grejer. Mary är gravid och hon ska flytta till killen hon blev gravid med. Stefan gick precis till arbetet och bebisen här gråter. Ska vi låta Mary ta hand om detta? Och bebisen gråter och där kommer såklart moster Mary att ta hand om bebisen. Åh, är de inte söta? Jag tror Mary känner sig väldigt glad eftersom att hon bär på en bebis just nu. Och det var ju där som var nyheten och jag kommer flytta henne med familjen som sagt. Så detta kommer bli så spännande och Stephanie kommer bo kvar i det här huset med Amanda. Mary och Stephanie har sin konversation där hon berättar liksom att hon kommer flytta hemifrån. Hon behöver inte oroa sig över sina grejer, Stephanie. Utan Stephanie kommer få ärva det här huset. Som ni märker att hon tänker på Stephanie och att hon vill Stephanies bästa. Hej då Mary, tack för den här tiden i den här underbara familjen. Jag hoppas att det blir en superbra framtid för dig. Vi kommer såklart följa med Mary på hennes äventyr. Ja, nu går Mary till sitt arbete och sen kommer vi inte se mer henne i denna hus för nu för tillfället. Och, oh men herregud, Stephanie bytt blöja på bebisen. Som ni märker så är vi nu två i detta hushåll. Mary har flyttat hemifrån. Och då ska vi se, nu är ju Stephanie i det här stora huset för henne, för sig själv. Och hon har en dotter. Jag tänker att vi kanske kan planera en födelsedagsfest till Mary, till Amanda. Shinny Bamitsa! What is that, Deroy? Bamita Fueno! Perfekt present, kolla vad gullig. Åh, oh, vad tråkigt att höra, klär på dig snabbt. Nu har hon sjukskrivit sig och hon pratar med sig själva. Med sig själv. Hon tänker säkert, det var genialiskt. Och då ska vi planera en fest typ. Social tillställning. Här i detta huset tror jag det blir perfekt. So shameless about. You threw her. It's time! Kort, jag har skickat en sån till Amanda. Håll utkik till posten! Och Amanda har blivit stor! Och vad tycker vi att hon ska vara? Vi tar larvig. Och Amanda har växt upp till en underbar liten flicka. Och... ja men Stephanie, really? Carter försvinner därifrån. Han tycker det var usch. Eller? Han usch! Han luktar bara, it smells good, honey. Amanda har ju damp. Liksom. Jag får fixa hennes kläder sen. Och vad ska det säga? Nej. Lily ska de ha hullen nu. Åh, oh, de ska ha hum hum hum. Och Mary, she is dancing. Yeah. Undrar när hennes mage kommer upp. Nej. Oh my god. Amanda. Sorpel! Flarb! Garbaboo! Wow, far and away! Nu tröstar Stephanie Amanda efter hennes raserianfall. Och hon bestämde sig för att hålla på med korta. Men jag tycker att det är dags att se vad som händer med Mary.
Och här är vi hemma hos Mary. Som ni märker så bor hon här. Inget, alltså inte så lyxigt, men ändå hyfsat okej. Hon har ju inte så mycket pengar som ni märker, men det har hon lagt ner på att köpa en liten finare lägenhet. Eller en lägenhet vid en finare område. Och så undrar ni, varför är hon inte gravid här? Varför står det inte att hon väntar barn? Vart är pappan? Vart är dottern som jag pratade om? Ljög jag? Oh my goodness! Här ska jag berätta till er vad som hände. Om ni ser här. Den här nu har jag ändrat såklart, men det här hade jag glömt ändra. Så när jag väl skulle komma in till Mary, då hade hon redan fött barnet. Så jag missade hela hennes graviditet. Jag vet, jag vet, jag vet. Det är riktigt störande. Men ja, det hände och då valde jag istället att växa upp bebisen. Och här kan jag visa er. Det här är Andreas Nyström och det är en arbetskamrat som ni märker. Och han är också politiker som hon. Då. Och det här är hennes dotter Linnea Nyström och som ni märker har de rött båda två. Och då kommer ni få se en klipp på vad som hände. Och Mary är så elak mot Linnea. Jag förstår inte vad som händer här. Och Andreas han försvarar såklart sin dotter. Och han är fortfarande... Och kolla vad nonchalant hon är. Jag fattar inte varför Mary är sådär helt ärlig. Han tycker inte att det är okej. Bevamoy Nargi. Och vad är det Nargi funkar inte. Okej. Efter tjafset så försvinner Mary. Och jag tror inte hon får vara kvar i det här hushållet. Helt ärligt. Som ni märkte på videon så gick det inte alls bra för Mary. Och hon bestämde sig för att lämna Andreas och Linnea. Så för er som inte vet så är Linnea hennes dotter och Andreas är Simen som hon skaffar barn med. Och det funkade inte mellan de två och hon valde att lämna dem. Det var för mycket press för att vara mamma. Vilket känns konstigt för att Mary har varit så underbar Sim. Hon tog hand om hennes syrras barn jättebra och hon var den första som var där när barnet föddes och ja, men hon var irriterad. Hon klarade inte av pressen. Så då bestämde jag mig att då flyttar hon ut. Men hon ville inte berätta någonting till Stefanie utan Stefanie tror verkligen att dessa två är fortfarande tillsammans, alltså Andreas och Mary, att de är tillsammans och att de har dottern och att de bor bra. Men det gör de inte. Så Stephanie tror en grej. Så därför valde Mary att inte fråga efter pengar eller någonting. Eller hon behöver egentligen inte fråga efter pengar eftersom hennes syrra fick ju pengarna. Men hennes syster tänker ändå också på Mary så såklart skulle de dela på pengarna. Men hon kände att de pengarna hon tog med sig, hon fixade en lägenhet till hennes barn. Så det är ju det som var meningen, de köpte en lägenhet som de flyttade till och så vidare. Men det funkar inte så hon flyttade ut och köpte den här lägenheten och därför bor hon här. Men jag tycker att jag kanske babblar för mycket. Nej då. Men det var ju det som hände och det blir en ny serie. Den ena serien kommer handla om pappan då till hennes dotter som heter Andreas Nyström. Och serien kommer nog kallas för Ensamstående pappa. Och sen kommer vi få följa med Marys historia samtidigt som att vi följer Stefan. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att tumma upp den här videon. Glöm inte heller att trycka på prenumerationsknappen och den här ringklockan. Så att ni får information om när jag lägger ut video. Jag hoppas ni är spända över den här nya serien och hur jag utvecklar spelet. Och hur
historierna ändras. Så ses vi i min nästa video. Hej då!